Välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video. Idag ska vi spela Minecraft. Jag ska visa mitt hus som jag har byggt. Här är det. Stort hus. Ja. Så är det. Vi ska bygga ett hus. Eller, ja. Vad ska vi bygga det någonstans? Vi bygger det här borta. Här kan vi bygga det. Börjar vi så. Och så där. Ska vi se. Vi ska ha lite fönster på huset också. Nu har vi byggt ett hus. Tycker ni att det blev fint? Ja, tycker jag i alla fall. Ja. Ska vi bygga ett hus här också? Det kan vi göra, tycker jag. Här går det bra.
Oj. Så, jag har byggt två hus idag. Nu ska jag visa vad jag har byggt här borta. Kan ni se det stora huset där borta? Där borta, långt där borta där. Det har jag byggt. Det tog lång tid att bygga det. Det var inte lätt, men jag klarade det. Och så har jag byggt några hus här. Lite snö och sånt, ja. Ja. Och så har jag byggt lite tågräls också som man kan köra på tåg på. Ja. Så är det. Så ser det ut i mitt Minecraft just nu. Och här borta har jag byggt en raket. Det kanske inte ser ut som en raket, men jag tycker det är en raket. Ja. Här är min min raketstation. Där jag ska skjuta iväg den här raketen. Ja. Ja, några hus där borta. Jag har byggt dem också. Ja. Lite dynamit. Ja. Och så är det där gula huset där nere. Och sen ett hus där på kullen där. Det blåa. Där. Ja. Så är det. Och här innan. Det här huset är förstört nu. Men där låg fängelset innan. Men nu är det borta. Så är det. Och här har jag byggt lite hus också. Ja, så är det. Vad vill ni kolla på i nästa Minecraft-video? Det går bra att kommentera vad ni vill se. Vad jag ska bygga, ni kan kommentera vad ska jag bygga för hus och sånt där. Ja, ni vet. Ja, tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig en tumme upp om ni gillar den här videon. Ha det bra. Hej då!